Då ska vi prata lite grann om att ålder kan påverka straffmätningen. Eh, ni har säkert hört talas om det så kallade, den så kallade ungdomsrabatten. Eh, kanske bättre egentligen att kalla det för en, en, en reduktion, alltså en ungdomsreduktion. Eh, den gäller till och med det att man fyller 21 Alltså vid brottstillfället då ska man ha fyllt 21 för att reglerna om straffreduktion för unga inte ska gälla längre. Den här bestämmelsen finns i 29.7 brottsbalk, alltså 29 kapitlet sjunde paragraf i brottsbalk och kallas då ibland för rabatt, men kanske mer korrekt benämning att det är en reduktion. Och ja, lite kort så har det varit så här då fram tills jag spelar in det här 2022 och vi har fått nya regler från och med januari 2022 eh, som innebär en viss förändring som vi ska titta på här. Eh, från och med, eller förlåt, Fram till januari 2022 så fanns det en praxis som sa, alltså det hade utvecklats då eh, rättspraxis med, med, med... Domstol hade helt enkelt hittat olika nivåer för hur mycket det här reduktionen ska vara. Och då var det liksom att om du var 18, under 18 upp till 18 så skulle du få 50 procents rabatt reduktion på straffet. Och sen så då en, en fallande skala ner till, till straffbarhetsåldern, straffmyndighetsåldern 15 där man var väl på 20 tror jag av, av det totala straffvärdet då. så skulle du, skulle du fått fem års fängelse om du hade varit 21 så fick du ett års fängelse istället. Även om det kan vi prata om en annan gång, men det är väldigt ovanligt att man väljer fängelse för 15-åringar. Men ja, i alla fall, i teorin så såg det ut så. Och var det 18 så skulle du få då två och ett halvt år istället. Eh, nu finns det då nya regler vilket gör att praxis vet vi inte om den kommer gälla. Jag har faktiskt inte läst några domar på det här nu sedan sen de nya bestämmelserna kom, så vi får avvakta lite grann och se hur praxis utvecklas, för det finns de som tror att praxis kommer behöva förändras lite grann nu i och med de här nya reglerna. Men vi tar de nya reglerna först och så får vi se om vi kan sy ihop säkringen sen. Så man har lagt till ett stycke då i 29 kapitlets sjunde paragraf, ett tredje stycke, som säger att den här reduktionen, den ska inte gälla om man har fyllt 18 men ännu inte fyllt 21 då, alltså man plockar bort det för den här 18 till 21-perioden. Om, och så räknas tre förutsättningar om. Det ena det är att det är ett brott där minimistraffet är fängelse i mer än ett år. Så har, börjar Börjar straffskalan på, på minst ett års fängelse, då ska man inte tillämpa straffreduktionen för de som är mellan 18 och 21. Är man mellan 15 och 18 så ska man fortfarande tillämpa straffreduktionen även vid brott som har en straffskala som börjar på minst ett års fängelse. Så här kan man säga att eh, det kallades, den proposition som, som, som lades fram, som röstades igenom för detta, det kallades då för förändrad straffreduktion för unga lagöverträdare vid allvarlig brottslighet. Eller något där. det lät inte riktigt som det var. Men det, i alla fall ordet allvarlig brottslighet eller orden allvarlig brottslighet fanns med här. Och då menar man att med allvarlig brottslighet får man ju då utläsa att man, i alla fall lagstiftaren då tyckte att att det var de brott som börjar på minst ett års fängelse. Eh, och Det får ni då titta på i, eh, i, i respektive brotts i, i brottskatalogen. Då. Till exempel i, i brottsbalkens olika kapitel med brott. Sen Nästa förutsättning det är att okay, eh, du har inte begått det här brottet men du har försökt begå ett sådant brott som räknas upp här och då ska man inte heller tillämpa då straffreduktion. Så försök, förberedelse, stämpling jag pratar jag inte så jättemycket om i den här eh, lektionsserien. Men Det är olika typer av förstadier till brott där du än så länge inte har fullbordat brottet. Då ska du inte heller få en reduktion på straffet om det är ett brott som då eh, har ett, eh, en straffskala som börjar på minst ett års fängelse. Eh, mm. Och sen den tredje alternativa förutsättningen, det är ju då antingen det, eller det, eller detta. Olika sådana alternativa rekvisit som räknas upp. Alternativt då att brottets straffvärde uppgår till fängelse i ett år eller mer. Alltså det finns ju brott som har en, en straffskala som, som, som börjar lägre än ett års fängelse. Till exempel misshandel av normalgraden börjar ju på då ska vi se, det är väl fängelse, det står väl bara fängelse i max två år och då är det ju så att det kortaste fängelsestraff vi kan utöva är 14 dagars fängelse. Så då kan man säga att då är ju straffskalan, den teoretiska straffskalan för, för, för misshandel av normalgraden då 14 dagar upp till två års fängelse. Det vill säga att egentligen inte ett brott som alltid kräver minst ett års fängelse. Det vill säga att den här är inte uppfylld på något sätt. Det handlar kanske inte om försök då eller det är inte försök, eh, försök inte straffbart då heller utifrån den här bestämmelsen. Men domstolens bedömning är att straffvärdet är mer än ett år. Och det är ju teoretiskt möjligt då för, för misshandel av normalgraden eftersom taket på straff, eh, straffskalan är två års fängelse. Eh, då kommer man fram till att det här borde ge ett och ett halvt års fängelse. Då ska man inte få en reduktion på det. Kommer man fram däremot till att det här borde ge sex månaders fängelse, då ska man ge sig en reduktion på det. För att straffskalan börjar ju under ett års fängelse. Eh, och straffvärdet bedömdes vara under ett års fängelse. Så ja, eh, vad händer här nu då med, med praxis och så? Ja, det finns ju de som menar nu att, att det finns en risk eftersom det här, det här är ju rätt många brott som omfattas av det här då. Och då, då finns det de som tänker att den här praxis vi har haft innan, om den skulle tillämpas fortsatt, då skulle man liksom fortfarande då gå på, på, på 20 procents straff för 15-åringar och sen så lite mer då på 16 och 17-åringar. Och sen så det som tidigare då var ett, ett litet trappsteg upp till, till 18-åringar, 50 procent, skulle nu bli ett jättestort trappsteg upp till 100 procent. Pratar man om en tröskeleffekt där. Och då fanns det de som tänkte att oh, här finns kanske en möjlighet eller risk beroende på hur man vill se det att höja liksom praxis för, för även 15 till 18-åringar. Eh, så vi vet inte riktigt vad som kommer hända med praxis. Eh, så därför så fördjupar jag inte mig jättemycket i det nu och ni kanske inte behöver lära er utan till heller exakt vad praxis är. Eh, är man intresserad så kan man ju såklart kolla upp det, mer detaljer om detta. Annars får jag återkomma helt enkelt när det är mer klarlagt hur det kommer bli. Är det så att jag har missförstått någonting kring detta och du som tittar på detta vet om det, att det redan har utvecklats ny praxis eller man har fått vägledning hur man ska göra, så får du jättegärna höra av dig till mig. Bra, ja, men jag tror det var det jag tänkte säga om straffreduktion för unga. Man kan också fundera på varför vi har straffreduktion för unga. Vi har haft det väldigt, väldigt länge i Sverige och argumenten för det har varit att unga Eh, ja, det är lite olika egentligen. Dels har det varit det här att unga inte kan förstå konsekvenserna av sitt agerande riktigt lika mycket som vuxna och därför kanske, om vi då funderar på straffet som en hämnd, att de inte kan anses vara lika klandervärda för att man inte kunnat förstå konsekvenserna av sitt agerande. Eh, så finns det de som menar att, att döma hårda straff till unga kan få en motsatt effekt, det vill säga att de unga då låst fast, stämplas fast i brottslighet. Eh, och att man därför då ska vara eh, försiktig med hårda påföljder, hårda straff till, till unga. Ja, så finns det de som helt enkelt menar att unga verkligen förtjänar att straffas hårt. Och lite i den andan så är det ju det som har varit då när man har, har kommit fram till att man ska förändra den här eh, straffreduktionen för unga. Att det fanns en, en ganska intensiv debatt bland politiker och i samhället om att man tyckte att man straffade unga alldeles för lindrigt. Eh, man kan säga att det fanns mycket kritik mot eh, de här förändringarna. Det framfördes väldigt mycket kritik från remissinstansernas håll och, och eh, den utredare som först utredde möjligheten att, att ta bort straffreduktionen för unga var själv väldigt kritisk till att man skulle göra det. Så att, eh, det finns verkligen argument på båda sidor här kan man säga. Bra.